Här kommer nu en liten instruktionsfilm hur man gör den absolut perfekta julgransfoten. Jag har varit och inlandat en hink. Jag har en traditionell julgransfot här. Och problemet med den här är att den ska vattnas hela tiden. Och den är alldeles för liten. Koppen här för vattnet. Så jag tröttnade och tänkte vi löser det med en hink. Jo, man tar en borrmaskin. Ska vi se om vi får med det här. Man tar sin lilla julgransfot på följande sätt. Hur ser jag? Så här. Så borrar man här. Alla ett hål. Man borrar här. Alla fyra hålen på sin sida. Man gör fyra små söta hål. Och så sista. Fantastiskt. Allt för att vattnet ska komma in. Sen tar man den här fantastiska julgransfoten med hål i. Så vattnet kommer upp här. Man sätter den i hinken. Följande så här. Trycker till. Så. Så har man gjort sig en julgransfot med massa vatten. Och bara för att se hur fantastiskt fint det blir. Så tänkte jag skulle visa er så här. Här har jag då min nytillverkade. Och här har jag min som jag haft. Hela julen har den stått här. Funkat görfint. Nu har jag en sån fantastiskt fin och tät gran. Som gör att det är svårt att vattna. Så jag har utrustat den här med ett bevattningsrör. Ett sånt här man sätter i lite på sniskan. Och så häller man i vatten där. Och så det är lätt att vattna även en mycket tät gran. Så spar nu den här filmen så har ni till nästa år. En sån här fantastisk eminent julgransfot. Och ja, ha det gött. Hej!